den här filmen kommer att handla om totalsystem. Eller tiosystemet. Andra namn på vårt talsystem är decimalsystemet eller positionssystemet. Med hjälp av 10 siffror, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och 0, så bygger vi alla våra tal. För med våra siffror så skriver vi tal. Med hjälp av de här 10 siffrorna kan vi alltså skriva tal. Om vi börjar med att ta bara en siffra, till exempel 6, så blir det här ett tal. Det är ett tal med bara en siffra. Och då kallas den här siffrans position för ental. Jag skriver det under här. Om vi använder 2 siffror, till exempel om jag har 9 och sätter framför den här, då helt plötsligt har vi bildat talet 96. Och talet 96 består utav 6 ental, men också 9 tiotal. Så jag skriver det här under. Tiotal. Nu har vi fått 2 stycken ställen att skriva tal på. 2 olika positioner. Vi kallar det första för entalspositionen och den andra för tiotalspositionen. Vi kan fortsätta och flytta med en 8 och ställa framför tiotalskolumnen. Nu har vi fått talet 896. 896 har 6 ental, 9 tiotal och 800-tal. Jag skriver det under här. Vi har fått 3 positioner. Vi kan fortsätta och sätta 7:an här, så vi får talet 7896. Och då har vi fått positionen tusental. Vi kan säga att till exempel 9:an i talet 7896 är värd 9 tiotal. Så jag skriver det här. 9:an i talet 7896 är värd 9, jag kan skriva det med bokstäver, tiotal.